Hej och välkommen! Idag ska vi göra ett improviserat landskap. Men innan vi börjar så har jag något kul att berätta. Idag den 25 oktober så öppnar Art Business dörrarna. Och Amanda Hannasdotter som driver företaget ska få berätta lite vad det är för något. Art to Business is an educational community for artists who want to make a living out of their art. As a member of Art to Business, you get coaching every month and you also get workshops and lectures that will help you in your art business. We are opening for new members the 25th of October and we're closing the doors the 31st of October. Om du är nyfiken och vill veta mer så är det bara att klicka på länken här uppe så kan du läsa mer om hur du gör affärer av din konst. Nu fortsätter vi med dagens video. Jag har sprayat pappret på baksidan och sen penslar jag med vatten på framsidan. Så ska jag låta det här pappret suga åt sig vattnet. Det ska få sjunka in lite grann. Medan pappret suger åt sig vattnet så förbereder jag färgen och jag använder tubfärg. Det här är perylengrön. Jag gillar att göra den här övningen med mörka färger. För att få fram en så koncentrerad färgpöl som möjligt så lägger jag i en liten klutt med färg. Ungefär en ärtas storlek. Och sen tillför jag vatten med hjälp av penseln. Lite grann i taget. Och när färgen kommer direkt ur tuben på det här viset så är den ganska klibbig. Och jag ser till att bara tillföra så pass mycket vatten att färgen inte längre är klibbig. Då får jag så mycket pigment som möjligt. När färgpölen är klar så torkar jag av ytan med lite hushållspapper. Nu är det dags att måla och då använder jag en bred pensel, en så kallad modelare, för att lägga på vatten på delar av pappret. Nu lutar jag det så att du ska se lite lättare. Genom att göra så här så kommer jag ha delar av pappret torrt. Det innebär att färgen kommer bete sig olika beroende på var jag lägger den någonstans. Jag använder en rund pensel och lägger i färgen. Jag är ganska försiktig eftersom det är en mörk och kraftig färg så vill jag inte ha för mycket. Jag har redan en plan om att jag ska göra någon form av träd, skog. Och då tänker jag mig att trädkronorna jättegärna får vara stora och blommiga och läggas i det här blöta som är uppe i himlen. Medan någonstans på pappret så vill jag ha mark så då lägger jag lite slätare färg till en början. Som du ser, där pappret är torrt så blir det skarpa kanter men färgen blir också mörkare där. Så vill jag ha några partier som är ljusare så kan jag antingen låta bli att måla där eller så låter jag pappret vara blött där. För då blir färgen blekare. Om bilden inte är tillräckligt intressant så kan man skvätta lite färg. Där är det bara att tappa med fingret sådär.
Nu när bilden nästan är färdig så är det bara att känna efter hur just din bild ser ut. Tycker du att det saknas detaljer? Ja, men skvätt lite färg eller lägg till några grässtrån. Så kanske det blir lite mer intressant att titta på. När man improviserar så här så kan det bli antingen väldigt bra eller riktigt dåligt. Så ett hett tips är att förbereda flera papper så att du kan göra den här övningen flera gånger efter varandra. Då är det inte lika jobbigt om det skulle skita sig. Vi ses igen nästa måndag. Ha det bra så länge!